Good morning, ladies and gentlemen, and welcome back to this episode of Monkey Island. Kan inte prata så idag. Tja, det är tidig morgon och jag heter Magnus, men kallar mig för Swedak 75. Monkey Island, jag blev fett sugen på det så att jag kunde inte hålla mig. Jag ville spela lite mer Monkey Island, så då spelar vi lite mer Monkey Island. Jag vill verkligen köpa det. Varför kom man därifrån? Visst är du där? Vi kom där. Va? Jaha. Vad hände sist? Vi pratade med Woodo-tanten. How do you... Oops, där ska vi inte. Woodo, den här har ramlat ner. Kan vi göra någonting med den? This thing fell off the roof when I had my little LeChuck episode. Tog jag hela. Shouting more often. Looks like the wind gods of Flotsam are pointing that way. Man kan följa vindarna. Grejen är att jag vet inte vad jag ska göra. Jag letar efter någon jävla svamp. Jag ska ta sönder den också. Jag vet inte hur. Sorry, jag ska sluta. Jag behöver ta sönder den här jävla flaskan. Jag visste, jag har papegojan också. Nej, det händer ingenting. Jag behöver ta sönder flaskan, men jag vet inte hur. Jag har fått en del nya saker här som jag inte har riktigt kollat på. Jag tror jag ska bara undersöka dem. Nu ska vi se här. Den är ny. Once I get off this stupid island and find Elaine, I guess I'm gonna have to track down this Dekava guy so I can find La Esponja Grande. La Esponja Grande, den stora svampen. Okej, så det han ska vi hitta. Men jag kommer inte alls ihåg vad hon sa om hur vi ska hitta. Han var kul. Oj, nej, inte så. Sorry! Well, you want a cracker? Barak, it's me, Guybrush Threepwood, Whitey Pirate. Vi ska använda den för att lura någon någonstans. Kan vi ta sönder denna? Just bet that Hemlock's map holds the secret to getting off this island and back to Elaine. But how will I get it out of that unbreakable bottle? Vi har en unbreakable bottle och sen den här. Okej, det enda jag kan tänka mig är att vi ska följa den här, för jag kommer inte alls ihåg vad vi ska göra. Jag vet inte. Nu hamnar vi väl i djungeln, säkert bara för det. Som ni hör, jag är lite morgontrött idag. Jag funderade på... Vad händer? Ooh, it's the reporter! Do you mind if I get your pirate on the street opinion about the death cloud? Death cloud? Death cloud? Whoa! The pox of LeChuck. The pox of LeChuck? Pox of LeChuck. Nah. Two on the nose, not enough pizzazz. Death cloud is punching. More in your face, more. Ooh, I'm gonna die. Well, I got sick pirates to interview. See ya. Sick pirates, så folk håller på att bli sjuka nu. Oops. Tack vare mig. Det var inte meningen. Jaha. Vi får väl se vad som pågår här i byn. Får vi lov att göra. Jo, som sagt... Unicorns! Get your handblown glass unicorns! Undrar om vi kan segla till andra sidan nu eller någonting. Oh, kolla! Doktorn! Nu när folk är sjuka. Vad var det tänkt på? Jo, så jag inte kör med green screen och sådant. Min dator orkar bara inte spela in flera saker samtidigt just nu. Jag vet inte varför han inte orkar. Det är lite tråkigt, men det här fungerar ju också. Det kanske inte blir samma kvalitet eller lika bra, men... Jag menar, vad fan det... Det får fungera helt enkelt. Det var inte den jag ville klicka på! Bonjour! Hi there, are you a doctor? Mais oui, I am the Marquis de Singe. Former court physician to King Louis himself. Okay. And who might you be? Who I might you be? Boy, mighty pirate! Zut alors! Your hand! Ja? Yeah, I seem to have come down with something. This is fantastic! We must investigate at once! Jag litar inte riktigt på honom. Très intéressant. De har röntgen. And you say your sick little hand has a mind of its own? Yeah, it keeps hitting people, making rude gestures, doing all sorts of stuff I'd never do. Well, not without a really good reason, anyway. Fascinating. So, can you fix it? Monsieur Threepwood,
You have my word as a former physician of the court of King Louis that by the time you leave here, your misanthropic hand will never trouble you again. Trouble you again? What's a guy like you doing on Bloat Island? Oh, en apa med en mössa eller någonting. Naja. So whatever. How did a dazzling urbanite like yourself wind up in a sleepy pirate island like Flotsam? Mon ami, that is a tale of triumph and tragedy. Tragedy. Many years ago, tragedy. I was a young physician in the court of King Louis. Those were heady days, tending to the many ills of the aristocracy, navigating scandalous palace intrigues. I was a rising star in the scientific firmament. Han har bara en undertand. I mean, then? A conspiracy of jealous scientists accused me of performing inhuman crossbreeding experiments with the Queen's poodles! Scientists can be so catty. The King was outraged and ordered me exiled on this deserted tropical island. Är det han som har skapat piranha poodles, kanske? Then you were the first? Oui. Happily, my solitude was short-lived, as the merry winds of Flotsam have conspired to bring me many new pirate patients over the years. Okay. What do you know about these crazy Flotsam winds? Scientifically speaking, what do you think is the cause of these crazy winds swirling around Flotsam? Ah, yes, the winds. Personally, I'm convinced that they are a rare but perfectly natural meteorological phenomenon caused by a Lagrange inversion of the atmospheric humors in the upper troposphere, causing a countercyclonic. Forget I asked. Okay. Incroyable. So, Doc, what's the verdict? Oh, monsieur, you are a very lucky man. Oh, tack. Ah, oui. The disease spreading through your saucy little parrot hand is like nothing I've ever seen before. That doesn't sound very lucky. In fact, somewhere in that easing appendage may lie the secret to life itself. Whoa! Hey, nice going, hand. I'll know more after I cut it off. Ow! What? Uh-oh. Hey! Nej. Nej. But of course, Monsieur Threepwood. The only cure for a hand that infected is a quick, clean amputation. Amputation? Isn't that a little rash? No, it's a very big rash, which is why we'll have to amputate. But not to worry, Monsieur. Your hand won't feel a thing thanks to my specially concocted grog anesthetic. Ow! Now, if you'll just relax here a few minutes, I'll be in the back sharpening my petit guillotine blade. We don't want to cut off our hand with a dull blade now, do we? Well, I guess you have a point there. Okej, hur fan ska vi ta oss härifrån? Nyckeln, hänger han där? What a loon. At least my hand seems under control for a while. I better figure out a way out of this tastefully appointed abattoir before the Marquis de Crazy Pants comes back. Varför gick jag hit för? The Zings examining table can be moved by using A och D to rotate left and... Woo! Ah, nej, men vi får börja med se oss runt. That's where I keep poor little Jacques. Now that I've nursed him back to health after his terrible ordeal, I'm training him to help out around my laboratorium. Tack för att du svarade. Strange device. I wonder what that does. That is my experimental foudre volume, which pulls lightning from the skies via these cute little voids. Why would you do that? Science! Ja, precis. Oh, där har vi nyckeln. Oh, it's min a strange hand. Drawing of the inside of my hand. I call it la desingegraph. I call it creepy. Desinge is back there, sharpening his blades. Did you say something? Oh, just talking to myself. I do that sometimes. Ska han störa? You know I can cure that too. No thanks. Nej, nej, nej. As you wish. Nej, nej, nej. Woo! Woo! Oh, pedaler. It's a cute little baby bell. I can't reach it from this position. Nej, men det är lugnt, det är lugnt. Jag vill se vad här finns först. A stack of pictures. What an amazing device! Ah, I see you have discovered my incredible Illumino Picto screen. Illumino Picto screen. Power of light to amplify tiny drawings a thousandfold. Just imagine, someday people will be able to share hundreds of pictures of their holiday travels with their extended families simultaneously. You fiend!
If I had to guess, I'd say that was one of Desinja's former patients. Probably one who came in with a hangnail. That's the key Desinja used to lock me down. If only it weren't so far away. Men vad är då det för nyckel? Jag vet inte. Här är ingenting mer. Kollar vi hitåt. Mikroskop. I've heard of these. I think they're called microscopes. I prefer the term enlargerama. And I prefer to rip your gizzard out, you sniveling sea slug. Jesus. What was that? Jaha, har vi... That's the door to Desinja's balcony for mad doctoring alfresco. Alfresco. Okej, vi har kollat klart nu tror jag. Nej, en till. If I spent a few dozen years in a university, I bet I could combine these chemicals to create a powerful acid that would eat through my bonds. But I'm a pirate, so I'll just say arr. Jaha, okej, nu ska vi se. Så, det kan vara till hans bur. Feats don't fail me now. Score one for the pirate with the pointy feet. I hope this works, or I'm about to throw away a perfectly good key. Nice. Duktig apa! Yuck! Bad monkey! After I take care of Monsieur Sweetwood, it's back in the box for you. After. Listen, monkey. If you and I work together, we can both bust out of this joint. What do you say? Are you with me? That's the universe of röven. Yes. Ah, okay. So man kliar sig röven, så betyder det yes. Ja, men det kan vara bra att veta. Vad gör den? Ah, då byter han bild. Ooh, the contraption. What have we here? We have cheese. Är det en ost där uppe? Nej. Ooh, we put in the bugs with the... Där uppe. Och... skitsamma. Vad är det här? This looks like it might do something interesting. Ooh. Jag trodde han skulle dra till sig... Jesus! Ouch! Han fick ett stöt och han blev glad. Ja. Next! It's a cute little bell that makes the monkey play with that picture machine over there. Ja, jag vet. Då måste vi göra så här då. Så den igen. Jaha. That's the key to send you to lock me down. Fel knapp. Paus. Ja. Hur fan går den? Stanna, dansa. Jag vet inte, jag lyssnar inte på sån skitmusik. Ja, nej, men det måste ju vara den här bilden tycker jag. Vad jag får nytta av den exakt vet jag inte. Vi ser om man kan undersöka den. What's the connection? Hans svans är... On, Jacques, help a guy out. Wonderful. Hans svans ger han stötar när... är det något annat vi kan göra? Jag kan öppna den, apan. Nej. It's a machine. Det är ingenting mer vi kan göra. Vi kan fler lägen. Nej. Okej, det enda vi kan göra det är att då startar jag maskinen nu. Det märks att jag är trött idag. Här är pedalerna, den andra pedalen. Let's see what this does. Bananas from heaven. Thanks banana god. Skala den. Ja. Oj. Nu ska vi se här. Vad gör han? Vad händer om jag trycker på den nu då? När han står där bredvid. vi fick ner den. Jag vet inte varför vi fick ner den, men... All right, feet. Make yourselves useful. All right. Snyggt. A gross picture of my grosser hand. Things are looking up. Dioraman. In med den där. I can't reach it from this position. Nej. Whoops. I meant to do that. Vad gjorde han? Jag missade vad han gjorde.
Hamnar den inte i? Ja, men det var ju meningen. Nu ska vi se här. Wow. My hand looks about 80 times more disgusting when it's blown up like this. Och sen skulle vi köra bananpedalen, så tittar han på den. På bilden. Tror jag. Jag vet inte. Åh, jag visste ja! Handen med nyckeln. Nej, då byter han. Hur ska vi få han att komma hit med nyckeln? Hur ska vi... Ja, och sen ger vi honom en stöt nu. Fan, vad smart jag är. Det är helt sanslöst. Jag blev... Wow, an electromagnetic monkey. I had a dream like that once. Only it was an iguana, not a monkey. And instead of a key, it was an ice cream cone. Okay. Plus, I was in my underwear for some reason. Yeah. Wow, he seems excited about something. Det undrar jag också. Helt klart så är jag väldigt imponerad av min egen intelligens. Det är sanslöst vad imponerad jag är, ni förstår inte. Ja, men plinga på den. Så. Pling, pling! Så kommer apan. Och så ger de mig nyckeln. Ge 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 mig inte nyckeln då, fan. Det här kanske var dumt. Om man tittar på den bilden. Eller släpper han fri mig då? That's it. Come on, you magnificent magnetic monkey. Gotcha! Now, to work the key into the lock. Ooh! Ta-da! Monsieur Swiftwood, what do you think you're doing? Get back on the table at once. Nej. Sorry, Doc, but I think I should get a second opinion. Thanks for numbing up my hand, though. All that flailing and slapping was getting on my nerves. Wait! Alltså, får han någon jävla orgasm av det, eller vad fan? Wait, stop! I must have your beautiful justifying hand! Come on! Slovenly parrots! Leaving their trash floating all over the place! A parrot hunter, eh? Oops. Nu bara står han här. Vet ni vad? Det var allt för detta avsnittet. Som sagt, jag vet inte hur många avsnitt det är, men jag tycker det är kul, så jag kommer att köra på här. Kommer väl att försöka hålla avsnitten runt precis under 20 minuter. Tror jag. Jag vet inte. Men det var allt för det här avsnittet. Nu ska jag ta en dusch. Ska jag pigna till lite. Och sen kommer jag vara och spela in mer. Men då ska jag vara så jävla pigg. Så ni anar inte hur pigg jag är. Pigg, haj. Pigg. Haj. Pigg. Haj. Pigg. Haj. Ha ha ha.